Hej och välkommen till en ny video. Idag så blev det en fiskevideo. Det var länge sedan nu. Vi har ju varit i Spanien hela vintern så att det har inte blivit något fiske. Men i år fanns det ju faktiskt möjlighet att isfiska. Det är ju rätt kul. Men som vanligt så är jag väldigt förtjust i flugfiske. Så idag drar vi till Flugströmmen återigen. Jag har någon film där sedan tidigare. Det fanns lite platser kvar i den idag. Så jag har precis startat hemifrån. Startade vid 6. Man får ju fiska mellan 7 och 22.00 där. Så att det blir lagom. Jag reggade ju allting igår så att det är redan färdigt. Så nu ska jag tuffa på och dricka lite morgonkaffe i bilen och så syns vi när jag är på plats. Mot strömmen i gryningens sken, termosmackor, allt är med. Radion spelar, kaffet är varmt, lukten av vår i min bil. På väg till fisket, hjärtat ler, solen stiger, dagen sker. Vädret lovar allting gott för mig. Hoppas fiskelyckan är med. Hoppas fiskelyckan är med mig. Spöna där bak, skorna vid dörren, ser gryningen komma. Grannen vinkar med sin kopp, ett sista hej innan jag drar. På väg till fisket, hjärtat ler, solen stiger, dagen sker. Vädret lovar allting gott för mig. Hoppas fiskelyckan är med. Hoppas fiskelyckan är med mig. Då var vi framme vid strömmen. 2 bilar var här innan mig. Har inte sett några människor än. Här har vi ju kampen. En själ. Blåser lite kallt. Så jag går väl i valet och kvalet om jag ska köra tott eller tott, säger jag. Nej, sjunklina eller flytlina. Jag tror jag börjar med sjunklina faktiskt. Jag brukar fiska flytlina med sjunktafs. Men jag tror jag börjar med sjunklina. Så nu ska jag plocka fram grejerna och så syns vi vid vattnet. Ja, då lägger vi ut första kastet. Jag har gått lite nedströms. Se här, jag kör sjunklina nu. Det brukar jag inte göra som jag sa. Vi ser om det har någon verkan. Det är ju rätt kallt. Rätt kallt i vattnet. Det kan vara roligt att prova det. Prova något nytt. Ja. Det är bara att mala på. Jävla fint här. Miljön är ju underbar. Ja, jag ger den en chans här lite. Jag ska gå några polen igen med sjunklinan, får vi se. Annars går jag upp och hämta det jag brukar fiska med. Det brukar ju gå bra där med. Så att jag märker att jag hade glömt att ta bort linan från rullen på denna sjunklina. Så den är lite tjurig här nu i början.
Och jag kör den orangea tävlingsflugan. Den brukar gå bra här. Nej. Ja, vi fortsätter. Jag återkommer om det händer något. Ja, där hade jag faktiskt ett hugg. Jag fiskade ut mot backen. Vi provar igen. Får vi se. Jag är osäker på om jag revan där kanske. Den var ju inte på så den kämpade, men där satt han. Ja, ser man. Känns inte så stor. Men det är spöböj. Det är alltid gott med spöböj. Den är ju sån. Jag tar ju alltid upp första fisken. För mig känns det som lite skrockigt att jag brukar ha otur om jag inte tog upp första fisken. Annars är det ju mest fisket jag är ute efter. Ja, det var en liten skit. Men visst. Det räknas det med. Jag har nog inte lagt med en 5 kast kanske. Det borde ju gått för dagen. Jag har inte fiskat mer än i en kvart kanske. Och sitter fint i mungipan tycker jag. Vi tar väl upp han. Så. Det var första. Du lånar lite så han inte hoppar av. Ja, så jädra liten var han faktiskt inte. Ja, ser väl fina ut. Oj, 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 oj. Lugn och fin. Oj. Så. Jaha, den satt inte hårt. Det gjorde den inte. Ja, där är den orangea tävlingsflugan. Brukar funka alldeles ypperligt. Så det var ettan. Fina fene. Kan den väga 1,7 kanske. Ja, 1,5, 1,7 någonstans. Ja, då ska jag rengöra hoven och så fortsätter vi. Ja, då hade jag ett hugg till faktiskt. Samma pool. Jag fiskade där jag hade en förra gången faktiskt. Ska prova en gång till. Han stack sig inte. Han kan hugga igen. Det gjorde ju den jag fick upp. Ja, där var han igen. Jävlar. Ja. Kan vara att vi lyckas lura den faktiskt. Verkar vara melodin med punklina. Det är rätt kul. Det är som jag säger, det har jag aldrig provat innan.
Då har jag dratt igång efter att ha käkat lite. Får vi se. Jag fortsätter med sjunklina. Får vi se om det är ett vinnande koncept. Jag hade några hugg till där nere. Men de var väldigt försiktiga. Det har kommit upp några fiskar. Vi är väl 7 personer nu tror jag. Och jag kan räkna till. Det sitter ett gäng där och fika. Men det är bara att nöta på. Ja, det var en liten dragning där. Och det var väldigt försiktigt. Oj, ja det var bort. Det var inget hugg. Det är ju så när man kör sjunklina att det är rätt lätt att fastna i botten. Här är rätt mycket grenar och skit och stenar är där med. Så att, det är alltid spännande. Ibland känns ju ett bottennapp som ett hugg. Ja, på väg lite uppströms. Jag ska prova lite där. Det är 2 man har gått upp här i alla fall har jag sett. Nu har jag provat nedströms. Och där har resten gått ner nedströms. Så att då är det bättre att gå upp uppströms. Jag tänker gå upp en bit och sen fiskar jag man neråt. Hade jag tänkt. Jag har inte sett så mycket fisk. Faktiskt, så brukar man kunna se de står i kanten. Så. Men det kanske är att de går på djupet. Jag hade ramlat ett träd. Gammal torr gran. Ja, här är ju fina ställen. Jag har aldrig fått något här men jag har ju så aldrig fiskat sjunklina här. Här är ju rätt djupt denna poolen. Jag vet ju att här finns fisk. Jag har sett fisk så att, inte idag men tidigare. Det kan ju vara gött att testa sen. Nu är man har sjunklina. Det här är ju en bra pool men där står en och kastar nu så jag går förbi här. Ja, hade jag ett hugg igen. Men de är så jävla försiktiga. Ja, de linar trasslar till hycklet. De är så försiktiga. De är bara fram och rycker en enda gång. Ska prova igen här. Jag tror inte han stack sig. Faktiskt. Se om vi kan lura han. Jag satte ju min orangea tävlingsfluga nu. För nu har jag satt på en egenbunden tävlingsfluga. Oj, då fick jag skit. Och lina. Ja. Det var det igen den bränn. Så en liten fluga. En gammal. Liten nymf. Lägger vi där så länge. Tar vi hand om den sen. Jaha. Nej, jag satte ju som sagt min orangea tävlingsfluga. Jag har fler men nu tänkte jag skulle prova. Jag band en rödvit. Den brukar också gå bra. Jag vet fanken varför de är så sega.
Det var kallt och gott i vattnet så att det borde vara optimalt. Se så jag inte fick en knut där, fastnade i trädet. Den kör jag på nu. Rödvit tävlingsfluga. Som jag band igår kväll. De brukar gå bra de med. Jag ger han ett försök till här så får han väl vila lite så. Inte nöta sönder dem. Då satte jag den andra rödvita flugan. Men det är trögt som jag sa. Jag har pratat med en som passerade mig precis. Som också tycker det. Jag vet de har sagt tidigare att när det är trögt så kan man prova Montana nymfen. Jag har gjort så tidigare men aldrig haft någon framgång med den. I och för sig har jag då haft flytlina och sjunktaps. Så nu provar jag en Montana på sjunklina. Detta är en svår polo att kasta i. Här finns inget utrymme. Och köra underhand och överhandskast. Jag har fått fisk här några gånger faktiskt. Ja, jag kommer ner till botten i alla fall. Satt han faktiskt på Montanan. Vi ser om vi får upp han. Det är ingen jätte. Detta heller. Men det är segt. Lite fatt var det igen i alla fall. Det är härligt att höra när det rusar i rullen. Den verkar ha rätt fina fen idag. Faktiskt. Det har varit lite si och så med den saken här i strömmen. Oj, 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 vilket rus. Det var mer liv i denna än första. Ja, han är inte färdig än. Ja, det ser ut att vara fina fenor på denna men faktiskt. Gör det. Men det är ingen gigant. Han är inte så stor. Han vill inte upp. Börjar blåsa som fanken här. Ett och ett halvt kanske. Den andra där jag vägde den när jag kom till grillplatsen. Den vägde 1,9 vägde den. Ja, det mjuknar lite nu tycker jag det känns som.
Det är faktiskt första gången jag har lyckats med att få på Montana här. Jag har hört många som har sagt det, men och jag har provat ett antal gånger, men jag har inte lyckats förrän idag. Där var ni haven. Ja, den är likvärdig den andra. Skulle tro. Den ligger där någonstans. 1,8, 1,9 den också. Ja, då ska vi kroka av den. Ja, nu är det lunchtime. Jag vägde den jag fick på Montana där. Den vägde 2 kilo. Så det var ganska precis som den andra. Jag har med min lilla grill. Gasolgrill. Den är perfekt att ha så här när man är ute. Och så blir det lite korv och bröd. Och så får man väl unna sig en liten öl. Det är bara en sån här mellanpilsner. Jag ska inte köra hem på några timmar än, så det är lugnt. Då har vi en chorizo och 2 ost och bacon. Det ska bli gott. Jag har ingen kniv. Men det går ändå. Ja. Så får vi ha och grilla alla 3. Jag är hungrig nu. Ja. Det är jättebra. Ja, det var himla segt idag faktiskt. Jag har fått upp 2. Men här hänger, jag tror det är 2 som hänger. Och sen lägger det nog ett par 3 stycken i en svart suppsäck också. Så att, det har kommit upp lite fisk i alla fall. Det är gott. Ja, nu knäcker vi Tuborgsbröden. Jag gillar ju de här 4. Den är bara 4,2 så att det är nästan köra bilöl med en gång faktiskt. Det är inte starkare än en vanlig 3,5 i princip. Ja, skål och välkomna till Flugströmmen i Hagamåla. Då är vi igång efter lunchen igen. Jag har gått nedströms igen. Jag har precis börjat fiska. Jag fortsätter med sjunklina och min lilla gula Montana. Får vi se. Det gick ju bra innan lunch med den. Det var en kille som kom ner uppströms här nu. Han hade fått en på, den liknade färgmässigt, såg den ut exakt som den gröna tävlingsflugan. Han hade fått en kluns där på 5,15. Det tog en stund att få upp den. Det är rätt stora klunsar. Det var inte så jädra bra fenet på den faktiskt, men annars var den bred och fin. Den var som ett redigt dassalock. Ja, jag provar här. Det är rätt mycket folk nedströms, så att det var 2 där. De la sin tid på att dricka öl och whisky, så att där får man inga regnbågar. Det kan det med vara gott, naturligtvis. Skulle tro de bor på campingen faktiskt. Eller i någon stuga eller något. Ja, sista kastet i denna poolen. Nu har jag provat lite här. Jag hade ju en dragning här. Där har vi han. Oj. Nej. Jävlar. Den var stor den. Attans skit. Skit också.
Det var en redig klons. Den var väldigt tung. Ja, och får kolla till flugan. Jaha du. Flugan gick av. Ja. Där ser man. Ja, får jag binda på en ny. Attans skit. Ja, var de precis så släppte i fisk. Ja, jag grämer mig fortfarande över den klonsen som där flugan lossnade. Det var retligt. Men så är det ibland. Jag hade gått av precis vid flugknuten. Ja. Nu har de släppt det i alla fall. Så nu får man väl se om det kan bli lite rörelse på. Brukar ju aldrig hugga dem man släpper i. Men det kan bli lite rörelse på de fiskarna som går i poolen. De ska börja hitta nya ståndplatser och lite sådär. I denna poolen släppte han en redig klons. Faktiskt. Den skulle jag gärna ha på kroken. Men som sagt, det är inte, jag vet Franke om jag varit med någon gång när man har fått de som släpps. Men det vet man ju aldrig. Ja, det är bara att mala på. Då får man lägga den här klonsen bakom sig. Det värsta är min lilla gula Montana sitter ju i mungipan på honom. Jag hade inte mer gula Montana så nu har jag satt på en samma storlek. En liten Montana fast grön då. Det tror jag spelar mindre roll egentligen faktiskt. Vi får väl se. Jag maler på med detta i alla fall. Så återkommer jag om det händer någonting. Ja, jag har en fisk där borta. Jag vet inte hur stor den är. Han vill inte i hoven. Han var inte riktigt färdig. Det är en sån här typ om jag har fått 1,8 någonting. Skulle jag gissa. Ja, nu har jag satt på. Nu har jag gått ifrån Montana. Nu kör jag sista tiden här med den rödvita tävlingsflugan, tänker jag. Vi ser. Det hjälpte. Jag hade ett hugg i poolen innan här. Så det är återigen, det är sånt här, det är siktigt. Det rycker till en gång och sen märker man inte av mig. Jag tänkte jag skulle låta den vila lite nu och så gå tillbaks och prova med tävlingsflugan där. Jag har ju en fisk jag får ta upp till. Jag brukar ju inte ta upp fisk, men nu har jag fått beställning på fisk så att som vill ha fisk. Så då får jag väl ta hem de tre. Om jag nu får den tredje, det vet man inte. Där är vi inte än. Men 2 har jag i alla fall. Här var det jag hade hugget innan, rätt ut här. Vi kan väl göra ett försök med tävlingsflugan, får vi se. Nu gör vi ett försök på den här. Och så börjar det blåsa igen. Där satt han faktiskt. Tredje fisken. Får vi hoppas jag får upp den. Det var ungefär där jag hade hugget in. Så det
Men här rör ju så fisk överallt. Jag tror inte detta heller är någon bamse. Det är nog samma storlek skulle jag tro. Nej, den är lite större denna faktiskt. Är den. Det var inga jättefina feder på denna. Tyckte jag det såg ut som. Plomsa kan man i alla fall. Jag hoppas nästan jag får upp denna nu så jag kan åka hem. Jag börjar bli lite trött i ryggen. Ja, den är lite bättre. Han sitter i överläppen ser jag. Han är inte sugen. Ja, nu får det bära eller brista. Oh. Så. Ja, det var en större klons detta. Faktiskt. Gå upp lite där så jag inte tappar igen. Oh ja. Det var rätt bra fenor på honom faktiskt. Jag hade lite fel där. Jag ser flugan har släppt. Den lossnade i hoven. Där sitter flugan. Jag får lägga ifrån mig kameran här nu så ska jag loss flugan. Ta en liten filmning på fisken sen. Ja, här har vi den. Det var faktiskt rätt hyfsade fenor. Var det faktiskt. Ja, den vägen är nog 3,5 kanske. Skulle jag gissa. Men vi dras väl upp till grillstugan där det är våg och så kan man väga där. Och sen ska jag packa ihop faktiskt. Klockan börjar bli lite sen eftermiddag så jag ska upp och rensa också tänkte jag. Men som sagt, vi går på vägarna så återkommer vi. Ja, där har vi dem. 3,7, 2 kilo och 1,9 uppifrån sett. Ja. Gott. Så nu ska jag bege mig hemåt. Jag skiter i att rensa här. Jag rensar hemma istället tänkte jag. Jag är rätt trött i ryggen och det börjar bli lite sent. Så nu drar vi hemåt. Tumma gärna upp videon om ni tycker den var bra. Tumma ner om ni tycker den är dålig. Kommentera hemskt gärna. Det är alltid kul med kommentar. Så kommer det fler fiskefilmer i framtiden. Men det kanske kommer husbilsfilmer däremellan. Skulle jag mycket väl kunna tänka mig. Så att vår kanal är ju inte bara husbil eller fisk eller jakt eller gården. Det är lite blandat.
Och då är ni som vill hänga med får hemskt gärna göra det. Så prenumerera hemskt gärna på kanalen. Så syns vi nästa gång. Howdy! På väg till fisket, hjärtat